Bedste publiek. Bästa publik, riktigt hjärtligt välkomna till Sibbo-kyrka. Det är fantastiskt att säga att ni är så här många här idag. Med tanke på ändamålet för den här insamlingen är vi jätteglada att se er här. Och också annars är det jätteroligt att ni har kommit och lyssnat på de här fantastiska ensemblerna som vi har här idag. En liten programförändring, Sibbirds, faller tyvärr bort från programmet på grund av sjukdom. Desto mer tänker jag inte säga, för ni har alla ett program som jag inte berättar så mycket vad det står i det programmet. Det kan ni säkert läsa själv. Jag vill passa på att tacka Heli Hemgård för programmet. Jättefint donat. Tack ska du ha. Ja vielä suomeksi oikein paljon tervetuloa kaikille. Mahtavaa nähdä, että teitä on täällä niin paljon. En aio sen paljon enempää rupatella täällä. Sanon vaan, että Sibbirds on tänään konsertista pois valitettavasti sairauden takia. Ja sitten sanomme vielä ison kiitoksen Helille ohjelmasta, ohjelmalehdestä. I det här skedet ska jag ge ordet till Camilla Ekholm, kyrkoherde, som får säga några ord om insamlingen. Eli tässä vaiheessa Camilla Ekholmille vähän kerrottavaa tästä keräystä. Varmt, varmt välkomna också för Sibbo svenska församlingsdel. Jättefint att ni är här, precis som Martin sa, för ett fint ändamål. Och jag vill också redan nu tacka 4x4 och Nina Nyberg för det här initiativet. Att vi är här, att här är många fina körar, ensembler, solister, dirigenter med. Tack till er allihopa, helt fantastiskt. Jag vill berätta lite om insamlingsmålet, till vad vi samlar pengar idag. Pengarna går via kyrkans utlandshjälp till Ukraina för att hjälpa människorna där. I det här skedet så räknar man med att ungefär 3 miljoner människor har varit tvungna att fly sina hem. Det är en så stor summa människor att man kan inte riktigt ta in det. Och det som pengarna går till via kyrkans utlandshjälp är alldeles grundläggande saker, basförnödenheter som man behöver. Vatten, mat, kläder, värme. Och dessutom vill kyrkans utlandshjälp försöka komma igång med utbildning, alltså med skola för eleverna igen. Det som man ofta frågar sig är att hur mycket av de pengar jag ger går till de verkligt behövande. Och kyrkans utlandshjälp har uppgett att 89 cent av 1 euro som man betalar går till det hjälpbehövande. Resterande 11 cent går till administrativa kostnader och kommunikation och sånt som också behövs i det här arbetet. Så det är en stor summa av det ni betalar idag som faktiskt går till de hjälpbehövande. Ja vielä ihan lyhyesti suomeksi, lämpimästi tervetulleet, olette kaikki, mukavaa nähdä teitä täällä. Ja kiitos myös siitä, että 4x4 on järjestänyt tämän tilaisuuden. Ihan lyhyesti haluan kertoa siitä, mihin rahat tänään menevät. Ja ne menevät kirkon ulkomaan avun katastrofin rahaston kautta. Hätäapuun, eli perustarvikkeisiin, veteen, ruokaan ja suojaan. Ja lapsille tullaan myös järjestämään mahdollisuus jatkaa koulunkäyntiä mahdollisimman pian. Joten suuri kiitos teidän kaikkien avusta. Och jag ska inte vara desto mera långrandig, för vi ska få njuta av musik. Men jag kan inte låta bli, för jag slog upp min dagens lösen idag, vilket kanske också någon annan av er har gjort. Och där säger Desmond Tutu så här: det goda är starkare än det onda. Kärleken är starkare än hatet. Ljuset är starkare än mörkret. Livet är starkare än döden. Segern är vår genom honom som älskar oss. Och det här kändes väldigt träffande för det som vi också får göra här tillsammans idag. Jag ger dem här.
Camilla. Jag ska inte säga mer att vi har en liten programförändring också för 4x4. Mellan våra två stycken får ni höra Real Groups arrangemang av Så skimrande var aldrig havet, som vi tänkte med den stundande våren också att börja passa in här. Thank you.
whispers dark and deep inside this ancient heart. You will always be sound I ever heard. Maria, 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 Maria. All the beautiful sounds of the world in a single word. Maria, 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 Maria. Maria, Maria, Maria. Maria, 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 Maria,
jag jobbar också på församlingen. Det är jättekul att se att det är så mycket folk här. Och att vi hoppeligen får in mycket pengar till kyrkans utlandshjälp, det behövs. Jag sjöng Maria Westhard Story som ju en kärlekshistoria. Det är två, Anthony, Tony och Maria, som förälskar sig över gänggränserna så att säga. Det visar sig att det inte riktigt möjligt sen i alla fall. Kärlek till våren ska det handla om. Nu grigs våren. Den har ni säkert hört som instrumental, de allra flesta. Men den är skriven som en sång från början på nynorsk. Så om här finns några nynorskar så känner ni kanske igen det här. Thank you.
Hello, hello. Hello for everyone. It's really nice to be here today. And we will start our program with Ukrainian song. And shortly, what is about. So cuckoo during the night was singing. It's not a cuckoo, it's a mother who is crying for the son. The son is going to the war. And she's asking, my dear son, who, you were saying that you will get married, but you are going to the war. Who will be with your girlfriend? And he said that she will be with the one, she will marry the one who will come back from the war. Thank you. Thank you.
Min tekniska assistent Maria Höglund stod. Jag är angeläget att vara här och få vara med på den här konserten. Och det här är en sång ur ett sångspel från Uppenbarelseboken. Texten att vår normen viska våren komma sånger om hopp. Och det behövs nu som alltid när människan finns. För vi tycks alltid kunna glömma det. Hur vi ska bete oss med varandra.
Steg ut min vän på den nya jorden och sätt din fot på havet av kristall. Du har en värld som är utan gränser, ett saligt liv i dagar utan tal. Sätt din fot på havet av kristall. Du har en värld som är utan gränser, ett saligt liv i dagar utan tal. Oh,
Ja hörni, tack ska ni ha för att ni alla kom. Vi ska avsluta den här konserten med en sång som jag tror att alla kan, det vill säga Dona Nobis Pacem. Sjunga igenom dem en gång här med alla ensemblen och sen får man gärna hänga på. Jag tror att de flesta kan den. Kiitokset vielä kaikille. Lopetamme tämän konsertin kappaleen Dona Nobis Pacem, jonka luultavasti useimmat osaavat. Ei muuta kuin ensimmäisen kierroksen jälkeen, niin laulakaa ihmeessä mukana. Kiitos.